31-32, 51-30 eller 51-31. På ett sjukhus undersöktes blodgruppen hos ett antal slumpvis valda personer som ni ser där. Vi utgår från detta resultat. Vad är sannolikheten att en slumpvis vald person har blodgrupp AB? Om vi adderar allt den här då så har vi 11, 12. Så 10, 20, 30, 23. 10, 20, 2032. Men ni ska addera också med min räknare. Så 954 adderat med 197. Adderat med 131. Adderat med 750. 2032, ja. Så om vi har A nu då. Sannolikheten att det är blod AB. Så har vi 131. Dividerat med 2032, delen av det hela tiden. Så har vi 131 dividerat med 2032, eller 2032. Så har vi 0,00645 i alla fall. Så B, en penna så att ni, eller hur många procent är det? 6, om vi multiplicerar det med 100% så får vi 6,45%. Okej. Okay. B. Vill ni ha bara därför att jag har egentligen 0,0. Varför använder jag en annan penna? 0,06448 egentligen. Vill ni ha bara två en decimal så det ska vara 6,4. Inte 6,5. Okej, B nu då. Sannolikheten att det är A eller 0. A eller 0. Inte O. Det är 0 står det. Ja, kanske det är O. O. Okej, A är 954. O, när man ser eller så adderar man. 750 dividerat med 2032. Så om vi adderar den så 954 adderar med 750 så fick vi 1704 dividerat med 2032. Så dividerat med 2032 så får vi 0,839 eller 83,9% eller 84 kanske i er bok. Jag vet inte. C. Jag gör där uppe. Hur många patienter av 100 kan förväntas ha blodgrupp B? Så ska vi titta först. Hur stor är sannolikheten att det är B? Så har vi 197 dividerat med 2032. Ni kan använda den direkt. Så om ni har 100 stycken, multiplicera med 197 dividerat med 2032. Så ni behöver inte räkna ut den här. Vi behöver bara den för att räkna ut hur många stycken vi förväntar. Så om vi har 197 dividerat med 2032, lika med, skriver jag här. Och sen multiplicerar jag direkt med 1000. Så får jag 96,9. Så det här är ungefär 96,9 stycken. Eller kanske skriver jag 97. Nej, inte procent, 97 stycken. Aj, aj, aj. Som har blodgrupp B här är grupp B. Så